Så, vi går vidare med problemlösning och uppgift 31 ska vi kika på. Här står det att i en back med 20 flaskor finns det tre sorters läsk. Det finns dubbelt så många Fanta som Sprite och det finns fyra Sprite fler än citron. Hur många läsk av varje sort finns det i backen? Här finns ju inte någon hjälp eller så, men jag ska ju anta någonting till att börja med och jag antar att läser jag igenom uppgiften så kan jag förstå att den som är minst av, det måste vara citron. Så antag att antalet citronflaskor är x stycken. Och så kan jag sen skriva uttryck då, det är mitt antagande. Nu skriver jag uttryck. Vi kan ju skriva då citronflaskor och sen var det Fanta och Sprite. Fantaflaskor och Spriteflaskor. Och citron, det antog jag att det var X. Då får jag läsa noga igen då. Fantaflaskor, hur var de jämfört med citron? Jo, då stod det att det finns dubbelt så många Fanta som Sprite och det finns fyra Sprite fler än citron. Okej, men då tar vi Sprite först då. Det fanns fyra mer, det betyder att jag får lägga till fyra där då. Och sen fanns det dubbelt så många Fanta som Sprite. Så om det är x plus 4 där, ja, dubbelt så mycket, det kan jag skriva som 2x plus 4. Så jag tar två gånger den här. Och det är ju samma sak som om jag tar två gånger den första, alltså 2x, och två gånger den andra, så 2x plus 8 helt enkelt. Så här har vi uttryck för antalet citron, antalet Fanta och antalet Sprite. Och då går jag vidare med en ekvation då. Och ekvationen jag ska sätta upp, det är att jag vet att om jag summerar de här tre, då skulle det totalt finnas 20 stycken flaskor. Alltså, antalet citronflaskor är x, plus antalet Fanta som var 2x plus 8, plus antalet Sprite som var x plus 4. Det ska bli 20 totalt. Och om jag nu ska kolla här då, jag brukar göra så att jag sätter dem inom parentes för att jag ska se vad som är vad här då. Det måste man ju inte göra, men är det så att vi har subtraktionstecken inuti här, eller före, om vi ska ha det före parentes, då måste jag göra så, för annars är det inte lätt att hålla reda på vad som händer. Men nu har jag additionstecken före parenteserna, så då kan jag egentligen bara ta bort. Så x plus 2x plus 8 plus x plus 4. Detta ska vara lika med 20. Då kan jag förenkla. Vi säger att jag har 1x, jag har plus 2x och plus 1x. Då har vi 4x totalt. Och sen har vi då de siffror som står utan, de talen som står utan x. Då har vi 8 och vi har 4. Tillsammans är det 12. Och nu skulle detta ha summan 20. Så nu har jag skapat mig en ekvation att 4x plus 12 är 20. Då vill jag ju bli av med i vanlig ordning det som står utan x här, 12an. 4x plus 12 och så får jag dra bort 12. Det är lika med 20 minus 12 då. 12 minus 12 är 0, så jag får kvar 4x i vänster led. I höger led, 20 minus 12, det är 8. Så 4x är 8. Det betyder att 4 gånger någonting ska bli 8 och här kan jag ju nästan se nu att vad det ska bli i huvudet. Men för att räkna ut det så tar jag och skriver upp det igen. 4x är 8. Jag dividerar med 4 på båda sidor och 1x kommer då bli 2. Så x är 2. Om jag går tillbaka till mina uttryck här borta nu då kan jag ju se det att citronflaskorna, de var ju x. Så det måste ju vara 2 stycken. Och Fantaflaskorna, de var 2x plus 8. 2 gånger x, det är 4. Plus 8, de måste vara 12 stycken. Och Spriteflaskorna, de skulle vara lika mycket som x, fast plus 4, alltså 6 stycken. Kan vi kolla vad detta blev totalt då? 2 plus 12 är 14, plus 6 är 20 stycken. Så jag får helt enkelt skriva mig ett svar här att det fanns 2 stycken citronflaskor, det fanns 12 stycken Fantaflaskor och det fanns 6 stycken Spriteflaskor. En sån här uppgift måste man inte lösa med hjälp av en ekvation, man kan ju prova sig fram också. Men just nu skulle vi fokusera på att lösa det lite effektivt med hjälp av ekvationer.